smooth talker, under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special. Sådär, hej och välkomna till en ny vlogg. Idag är det den 14 juli och klockan är 1:13:03. Och jag är i stallet, eller snart, där är hästarna. Och jag filmar med min GoPro nu för att minneskortet på min vanliga tog slut, eller blev fullt. Så jag måste tömma det först innan, så jag ska försöka göra det. Men nu ska jag sätta på hästarna munkorgar, fylla upp vattnet och mocka. Och sen ska jag hem och äta lunch, fixa minneskortet och sen vet jag inte vad jag ska göra. Det får vi se. Freezing outside, a little bit high on the feeling. Can't see to focus. In the corner of my best friend's sofa. You were getting by some rum and cola. Wasn't brave enough yet just to talk to you. Vad i helvete, hur ska det här gå? Nej, nej, Celesto. Åh, vad fan gör vi nu? Ni är ju bara på den här. Okej, vi gör så här. Jag byter munkorg. Eller, byter munkorg. De ska ha de här på sig nu. För att de inte ska bli så tjocka. Ja, du ska få morot sen. Men det går inte att filma nu för att de är kameran hela tiden och vill ha sina morötter. Så att, ja, lyssna, vänta. Så vi ses snart helt enkelt. Sådär, jättefina. Nu är de lite sura för att de gillar inte att ha dem. Men nu så är det dags att gå in och fylla vatten. Not a smooth talker, under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you. Halv två nu, men nu ska jag gå hem och käka lunch. Så häng på! Hej! Hej! Vad skönt! Inte äta gräs. Det här ska käka, jag äter hamburgare, mums och dricker juice. Klockan är i alla fall 14:21 och ja, jag ska äta min hamburgare nu. Sådär, nu håller jag på att ladda upp gårdagens vlogg som ni redan har sett, eller om ni har kollat på den, men den finns uppe på kanalen redan när den här videon kommer upp. Och det har varit jättekrångligt. Jag får ladda upp den från telefonen nu. Jättekomplicerat, för att jag kan inte ansluta
denna datorn till wifi. Jag vet inte varför, vad som är problem. Så jag har fått ta denna datorn. Och den datorn kan jag inte överföra så lång video till. För att det, jag vet inte, det tar så jävla lång tid och är jättebökigt att bara överföra till den. Så att då får jag ladda upp videon. Jag får ladda över den till telefonen. Och från telefonen ladda upp videon på YouTube. Och sen får jag, och på telefonen kan man inte lägga till en thumbnail på telefonen. Så då måste jag vänta till den här laddas upp på telefonen. Sen måste jag skicka från telefonen till denna datorn själva thumbnailen. Och sen så ska jag, när den har laddats upp från telefonen, ska jag gå in på YouTube på denna datorn och lägga till thumbnailen. Och sen är videon klar. Men det tar ju så jävla lång tid. Vad fan gjorde jag nu? Och ladda upp en video från telefonen. Nu har jag varit ute och gått med hunden och nu kom han. Hej hjärtat. Hej, jag pratade om dig. Och alltså, när vi var ute och gick, du ska inte vara här. Inte där heller. Macke, ut. Kom, bra. Så alltså det bara stack till på min, på typ, ja men, här stack det till som fan. Och jag bara, det där kändes precis som en pissmyra. För det brukar finnas pissmyra där. Men jag stannade aldrig. Så jag tror inte att någon skulle kunna hinna sätta sig på mig liksom. Men så kollar jag ner. Tror ni inte att det är en pissmyra? Och för er som inte alltså, känner mig. Alltså jag har världens fobi för pissmyror. Alltså. Det är så jävla vidrigt. Och alltså jag hatar dem. Så att alltså, jag får panik. Och sen så skulle jag slå bort den och då lyckades jag inte. Så då bet den mig ännu mer och så, ja. Fy fan säger jag bara. Okej, videon är finally ute. Alltså bearbetningen gick jättemycket fortare än vad jag trodde. Så det var ju jättebra. Men videon är ute nu så nu ska jag kolla igenom den och se så att det inte har gått något snett. Eftersom jag laddade upp den via telefonen. Så att det ska jag göra nu och ja. Om ni inte har kollat den så kolla den. Så, den vanliga kameran is back on track. Wow. Cringe. Nej men jag är på väg upp till stallet nu. Det är lugnt, flugna puckar. Jag är på väg upp till stallet nu. Ska hoppa Prisma, det blir hoppning. Det har varit rätt varmt nu. Och många timmar har gått sedan det regnade. Och jag tror inte det är så halt. Och varför jag tänker på halkan, det är för att jag inte har brodda på dem. Fan. Nej men så, mamma kommer att höja hinderna och så. Och jag ska inte hoppa några höjder. Så att då är det nog lugnt. Mamma kommer fixa. Hon kommer även se till att det blir film. Fuck i helvete. Förhoppningsvis. För jag kommer börja hoppa Prisma. Eftersom det är bra om det liksom är ljust när jag hoppar, annars blir det lite knas. Celesto, han ska bara jogga i 20 minuter typ. Sen gjorde det med Prisma igår. Så att då gör det ingenting om det är lite såhär solnedgång och så. Nej men mamma kommer om typ 30 minuter. Så att, alltså ni ser ju brännan, alltså bonnabränna deluxe. Nej men, jag är typ i stallet nu. Så att jag fortsätter blogga när jag är där. Peace. Och cringe igen. Ja. Efter jag kom här från Falsterbo igår, när jag kom till de här, alltså så söt, alltså de började gnägga och så här. Gick med när jag kom, så gick de med i hagen, alltså så duktiga. Så det står, gå in i boxen.
tar vi honom. Oh, hej! Sådär. Jag kommer inte filma nu när jag gör i ordning henne. För att, eller någon av dem. För att, dels fick ni se det lite igår. Och sen så är redan den här bloggen så pass lång. Så att, och sen ska jag rilklipp och sånt med. Så jag tror bara det blir bäst så. Men vi ses. Ja, när jag rider. Tror jag det blir. Girl, be my girl.
yeah.